Okej, börja nu då. Här börjar boken. Då ska vi se. Kör igång. Oj, vad bra. Här, fläkten. Jättebra. TV:n. Snyggt. Upp där uppe. Jättebra. Upp på den pallen. Snyggt. Pappas rum. Här. Bara tryck på den. Och så in på ditt rum. Taklampan. Ut med sladden. Nej, där inne. Där. Där. Plan har projekt i Jakarta där man lär eleverna hur man minimerar riskerna vid naturkatastrofer. Det är faktiskt viktigt att det blir rätt. Det är inget vanligt klotter. Det kan vara skillnaden mellan liv och död. Det kallas för katastrofriskreducering. I det här fallet kartor och utrymningsvägar. Barn drabbas alltid hårdast i en katastrof. Men de kan också vara en resurs. Tanda panah ini adalah jalan keluar untuk ke tempat evakuasi. Yang kecil depan. Pasang. Mama, Meli di sekolah ngikutin evakuasi. Ngaturin anak-anak baris ke tempat yang aman. Walaupun air masih segini, Mama harus siap-siap. Muter. Mau jadi apa, Mel? Mau jadi presiden. Airnya sekarang masih surut, belum banjir. Tapi nanti lama-kelamaan, misalnya hujan terus-menerus bisa banjir. Kalau misalnya orang buang sampah sembarangan bisa banjir.